Här i Angered, alltså på plats i världen, sportvärlden. Och idag ska vi prata om en helt okänd men dock sport, bumerangsporten. Jag ska demonstrera ungefär hur det går till, har jag tänkt här. Man tar den rakt upp och så slänger man den. Ja. Ja, till min hjälp har jag idag bumerangvärldsmästaren Bomos Vullo och iträdd sin tävlingsstress här. Och vi tänkte kanske få en liten metodvisning här, hur det hela går till. Självklart, jag tycker att vinnarna börjar kännas väldigt sekundära just nu. Så jag tror att jag tar och slänger iväg. Då väntar vi på kastet, ja. Akta bakåt, ja, det är en sving som kallas bakåt. Ja, jag är med. Jag försöker langa här. Oh. Svensk besvikelse efter ryska rymdfiaskot. 1, 2, 3, 4, 5. I fortsättningen skickar vi upp våra egna raketer. Legendariska rockgruppen The Who återförenas för 2 konserter i Jalalabad. Ralf Edström blev försenad till tv-intervjun med Göran Skytte. Och så har den kommit, årets julklapp. Toarullen för riktigt stora arslen. Detta har hänt och det är bara början. Jag riskerar livet för mina tittare. Den är bra i nedförsbackar och dessutom så tål den kyla. Sa jag förut en gång, hur ska vi göra då? Hej och välkomna ska ni vara till detta OS sista Studio Sydney, denna minst sagt blåsiga sista tävlingsdag. Om en timme ungefär börjar avslutningsceremonin, men före det ska vi inte bara sammanfatta dagens händelser utan också blicka tillbaka. Några glåpord från en åskådare kan tända en 15-åring. Efter det här slagsmålet utbröt sen allmän kalabalik på isen. Och det är jättekul att vara här, det är trevligt att se dig. Vilka frågor är svårast? Kan du berätta det för lagen? Det man inte kan tycker man är svårt och det man kan tycker man är ganska lätt. Ja. Det är en bra regel. Jag tror faktiskt att det är huvudet på spiken. Tack så bra. Ja. I den här tävlingen så gäller det att minnas årtal. Vilket år är det här? Det här året kommer Ingmar Bergman till Allsången på Skansen. Folk har tid här, fy fan vad jag mår dåligt. Vi ska ha ångest. Nu ska vi må dåligt här allesammans. Okej, tjej, varsågoda. Ja, varsågod. Och handbollslandslaget är bra igen. Det är ju alltid något lite extra när man själv lyckas sätta en avgörande balja. Och man känner äntligen är matchen över och vi kommer stå där som vinnare. Sa Wislander. Men bäst är ändå kungen som avbryter sin semester för att titta på översvämningarna. Det är ju faktiskt lite grann kämsam som förut. Nu när man har semester har man ju faktiskt tid att göra den här saken. Jaha, vad är det på postlådan? Ja, här är den. Hejsan. Skicka till moster. Kul. Ledaren är inte han lite... Han behöver en... Man, vad ska mainstream lite ljudisk, lite naturupplevelse. Min gode man, ni överdriver betydelsen av att finnas. Titta på Walter. Walter som står där till höger om er. Han finns inte. Just det. Nej, och han trivs med det. Mm. Nåja, nu ska ju det här i varje fall dras i styrelsen och under tiden får ni väl inte rimfinnas preliminärt. Nu är det lunch, det är det bästa som finns, adjö. Ja, men hallå. Adjö.
De känner sig diskriminerade för att deras musik inte är lika fin kultur som annan orkestermusik till exempel. De får betala väldigt mycket mer i skatt. Och så ska vi prata om veganerna. Hur farliga är de egentligen och är de ens farliga? Deras filosofi håller på att ta över. Till och med surpuppan Noel Gallagher i Oasis har fått sin första filmroll. Filmen heter Mad Cow, så Noels insats är att korsa det berömda övergångsstället på Abbey Road i förtexterna. Ofta är det de kommunalägda bostadsföretagen som åtar sig då det uppdraget och ser till att det mest nödvändiga huset då fungerar. Är problemet löst då? Egentligen är det ju inte det. Det är inte löst med mindre än att huset övertas av en seriös fastighetsägare. Kultur! Det är ju det kul med kultur. Det är kul med kultur. Det är kul, det är urkul. Kommande evenemang i Sveriges Television. Och ikväll bland annat debatt om den framtida sjukvården i Kvällsöppet om 40 minuter. Men först ska det handla om ett allvarligt hot från rymden i Nova. Ja, men Jesus har en falukorv och Buddha har en flugsvamp precis där på axeln. Ja, det rör sig så. Här låter det också. Åh, ja visst ja. Fisken ifrån rektors expeditionen. Ja, vi har med oss Carl Bildt på länk. Vi är tillbaka den 13 juni. Klockan 9. Hela sommaren. Den 13 juni är det dags för tippen. Om 5 minuter är det dags för The Edge. Och nu är det dags för... Nästa! Aha. Blåtida ser inte bra ut. Varsågod, andas. Aj! Aha. Det är jäkligt ont. Ja, hur gick det här till då? Ja, jag ska ta och visa det. Så här gick det till. Aha. Titta här och titta där och titta får ni se. Och titta får ni se. Och titta får ni se. Varför har jag inte fått vara med någonting i tv den här veckan? För 2 veckor sedan var jag med i magasinet i en timme och förra veckan var jag med hos Hagge i en timme. Det blir 2 timmar det. Den här veckan har jag inte varit med en enda timme. Det verkar som om alla överger mig helt plötsligt. Programmet var från Broviken Broadcasting Corporation. Längst ner, oj, det var lite förvånande. Popsicle fungerade inte alls, de var väl alldeles för trötta i den där videon. Mångsysslaren LL Cool J funkar inte på er heller. Gary Barlow, ajajaj, hej till honom. Nykomlingen då, Natalie, som Pernilla gillade, fick bara 56 poäng. Och Kajsa-Lisa, nej, hon halkade ur där. Hon låg 5 tidigare, men blev 6 nu med den där fina Kolmården-videon. Får vi se vilka som går vidare. Johanna Lundberg, hej. Ja, jag vet. Karin heter jag. Jag heter Eva Dahlgren. Lena Andersson. Siv Malmqvist. Hejsan, Lisa Öhman. Hej, Frida. Hej, Yvonne. Anna-Lotta, hej. Maritza Horn heter jag. Barbro. Pernilla. Diana. Lena Philipsson. Monica Svensson.
Carola Häggqvist. Mia Lindgren. Pling Forsman. Monica Forsberg. Hej. Nanne. Anslik. Hej då. Ja, just det. Vad håller du på med då? Jag lagar mat åt korna, ser du väl? Lagar mat åt korna? Någon dräng blir du inte. Kan jag laga mat i Nobelköket så kan jag bli dina kourslingar mat. Oj, oj, oj. I bakarstuga, i surdegen där, där passar du. Tack för mig. Jag säger som min gamla moster. En god avföring är den bästa huvudkudden. Godnatt. Nu ska vi strax ge ordet till Åke Vilni för kvällens rapport från TV5. Jag bara skoja. Ska aldrig göra något mer. Ja, det är ju ingen vidare det där. Min gamla sälodlare. Hej och välkomna till... Nej, det är så. Ursäkta! Nej, det var fel tjockt ett hjärna. Nu ska du se, vet du vad det här är? Ja. Tjockt ett hjärna, får du säga det. Ni vann tydligen helrörstafetten, hörde jag. Hur vi ska ta oss tillbaka till bilskolan igen? Ja, jag vet åtminstone hur jag ska ta mig tillbaka. Taxi! Taxi! Hej! Carl Gustav Lindstedt och kör bilskolläraren här för att dotter Therese skulle komma ihåg hur det var när mamma Anna-Marie Köping lärde henne att köra bil. Du, Conny, apropå lära och sånt, de här pingvinerna nu, du får försöka mata dem, de börjar se allt mer aggressiva ut här inne och sånt. Det är på gång, ja. Ja, men idag, i alla fall nu, snart, fort. Perfekt, alltså. Nej, det där var inte så bra, det märker jag. Då är vi alltså i slutet till den absoluta toppen av den sista. Titta, titta här och titta, titta där och titta, titta får ni se. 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 Vad säger ni?